Känns lite tidigt nu, men vi kan ta en. Ska vi klippa? Nej, men det går väl inte så. Ja. Jag ser inte vart sidan slutar. Jag må de leva ut i hundrade år. Jag visst ska de leva ut i hundrade år. De lever, hipp hipp, hurra, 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 hurra. Nu ska vi se, nu ska jag komma ihåg. Jag har inte skrivit här. Grattis Johan, önskar Amelie. Vad där rättade vi fint då? Tycker du att jag luktar äckligt eller? Jag visste att du skulle säga det. Ja, men det behövdes. Tack så jättemycket. Vad är det här? Ska du bara köra på det själv? Ja, precis. Vad har du fått för något? Mm, också så här luktar gott grejs. Du vill lika gott tillsammans. Okej, smile. Alltså, shit. Alla bara. Alltså, jag sitter där. Håller handen. There are days when the cage doesn't seem to open very wide at all. There are others which are the most indiscriminate lovers of all. My heart was made for beating all over you. You got a girlfriend and I can only talk about her for so very long. Typ om en timme så ska jag och mamma åka till SE. Vi ska träffa Sylvia igen och sitta och prata där lite med henne. Så ja, väldigt nervöst, men jag hoppas på det bästa i alla fall. För än vi är inte upp i alla fall. Har jag kommit så här långt så har, då är det ingen idé att backa sig ur det. Så det hoppas jag. Motsägelsen, den är ju så vanlig att vill bli frisk men inte gå upp i vikt. Ja, jag vill bli frisk i tankarna men att stanna i vikt skulle jag helst gärna vilja göra. Men din smala kropp är inte frisk. Nej. Och det är ju en känsla som du måste vänja dig vid. Den går inte att komma förbi. Att du måste vänja dig vid att kilo läggs till kilo. Du måste upp i vikt. Du kan aldrig bli fri från anorexin om du inte normaliserar vikten. En sak tycker jag i alla fall att jag, de här gångerna vi har träffats, att jag känner idag att du är mycket mer på spåret. Ja. Ja. Du, det känns som att du vill nu någonting. Ja. Och det vi ska fortsätta att prata om, det är ju vad som ska hända nu. Då skulle jag föreslå dig att du istället går med i en alldeles ny grupp som vi börjar den 1 mars nu. Som är en dagvård som pågår mellan 9 och 3 tror jag det är på eftermiddagen. Så att du får frukost, mellanmål, lunch. Det är det jag brukar vara med. Mellanmål här på sjukhuset. Och sen ska du på egen hand klara middag och kvällsmålet. Men det är en bra bit på vägen. Och där finns ju personal så där kan du få matstödet. Och också lite grann av pressen på det att äta. Det är precis sånt jag behöver. Det blir så här... Gud, vad skönt. Ja, du reagerar på ett väldigt... positivt sätt. Nej, 1 mars. I så fall ska jag börja då också. Okej. Okay. Nära. Och du kommer att klara det, Jana. Du har resurserna. Det hoppas jag. Du sitter med förmågan att våga ta steget ut. Den största skillnaden är väl att förut så var liksom okej, jag gör det här hellre för min familj och mina vänner och inte för mig själv. Jag vill bara se dem glada så får de slippa lida liksom. Men nu så är jag egoistisk den här gången och bara tänker på mig själv och att det är faktiskt jag som vill bli frisk själv. Även fast det är sjukt jobbigt.
Jag börjar ju redan i mars. Så det känns jättekul och jag är jättepepp för att börja där. Det ska bli jättejobbigt men kul. Alltså skönt att äntligen bli av med skiten. Ska du? Ja. Eller hur känns det med dig? Gud vad kul! Är du glad för Jessica? Ja! Alltså! Vad gullig du är. Nu har jag börjat gråta. Okej, vad kul. Nej, jag känner inte gråta på pinsamt. Vad kul. Du är mer glad än vad jag är. Men ja, klart. Nu har jag fått en plats. Hur känns det? Men alltså, känns det så här... Nu kommer jag till verkligheten eller liksom? Jag kommer till verkligheten. Ja, men förstår du vad jag menar? Känns nu känns det så här... Just nu. Eller känns det ett steg närmare? Ja, men du kom in i alla fall. Vad glad jag blir. Ja. I love you. I love you too. Du blev jätteglad. Usch, jag blev överraskad glad. Jag trodde inte jag skulle bli så glad. Men ja. Jag menar, det känns som allting börjar ta sitt slut. Att nu kommer hon äntligen in. Jag vet inte. Lång process är snart slut. Jag vet inte. Jag blev bara väldigt, väldigt glad. Liksom. Det känns som hon vill det också. I don't wanna tell her, no, don't wanna tell her. I lied awake in the dark, lost in the beat of my heart. Well, baby, look over your shoulder, you're not alone in this love. And I don't wanna tell her, no, don't wanna tell her. I've been thinking of you, lost in the things that you do. Well, maybe it's over, but over is not a word that you know. And if it hurts me, baby, you know why. I go it alone. Nervös? Lite, tror jag. Eller det låter ju helt säkert att man ska vara nervös för att träffa sin pappa. Men jag är det. Det kanske är han som ringer. Hej, Rosillo. Hej. Jag kan komma ner och öppna för det är så här att man ska ringa upp. Här har vi. Ja, antingen så går vi ut och käkar eller också ringer och beställer pizza. Mest spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Vi filmar fest i Åland ikväll. Mm-hmm. Mm. Med bastu och grejer i hytten och... Inte illa. Nej, det är säkert inte bli. Ja, men vill du ha pizza? Ja, det spelar ingen roll. Spelar ingen roll? Ja, men de har ju fan pizza, sallad, kebab. De ja, salladen är ju fan godare än pizza. Men jag ska ha en calzone i alla fall. Sallad är godare än pizza, så jag ska ha en calzone. Okej. Tack, hej. Halvtimme, 40 minuter. Jag tänkte att du skulle försöka den här gången. Och bli nyktra. Eller vadå? Ja, det har jag inte sagt. Jag tänkte att försök, så. Det är ingenting man kan lova. Då blir bara folk besvikna. Mm. Men ett försök är bra. Mm. Kanske inte är så bra start med en Ålandskryssning då. Eller? Nej, jag tror att jag grejer det. Det känns så i alla fall. Ja. Är det inte jobbigt när alla andra dricker? Nej, det... Det kommer inte så mycket. Jobbigt är om man kommer hem och sitter själv. Det är då det blir jobbigt. Mm. Men att sitta med folk som...
ta en grogg eller en öl. Eller det är bryr mig inte så mycket. Det är att vara hemma själv som... Det är då alla tankar kommer. Om man har någonting att göra. Ja, men... Du borde tänka på någonting bra istället. Det försöker. Det är klart man gör det. Då får man ju bara åga den. Man kan tänka på framtiden. Ja. Man kan tänka på det man har förlorat också. Ja. Fast om du tänker på framtiden så kanske du får tillbaka det du har förlorat. Alla i hans typ umgänge, eller man ska säga, de dricker ju. Och det är ju liksom, det tror jag aldrig att han kommer komma ifrån. Och därför jag trodde att det liksom blir att man typ glider med. Fast han sa ju att det svåraste var typ att inte dricka när man liksom sitter ensam hemma. Och jag har ju alltid typ velat att han alltså typ inte ska hänga med de där kompisarna och så här istället. För att jag har ju trott att han liksom har blivit påverkad utav dem. Fast han sa ju att det var tvärtom. Men jag vet inte. Jag hoppas att han typ skärper till sig. Som jag sa till honom också, att om han skärper sig så kanske han typ får tillbaka någonting som han har förlorat. Tror du att han gör det? Förhoppningsvis. Stjärnor jag och Magnus kan vara väldigt bra för varandra om vi båda bara vill. Nu får vi en elev som vi kommer att lyckas med. Yrket för mig är nog en dröm. Det är någonting jag jättegärna vill bli. Jag tog om vikten idag. I morse. Och det mådde jag inte heller så bra för jag har gått upp i vikt. Men det är sånt skit man får ta. Vad bra att du har fått i det i alla fall. Även om det var jobbigt. Och så känner jag mig bara allmänt så här, ska man säga, lätt idag. Det känns som jag kan typ erövra världen. Jag vet inte vad det är med mig. Det ska bli jättekul att ta studenten. Fast man är nervös också. För man... Det är lite svårt att veta vad man ska göra sen.